Pernilla Wahlgrens beslut för utseendet, här går det helt snett, kommer dö. I senaste avsnittet av Wahlgrens värld genomgår Pernilla Wahlgren en ny behandling. Men det går inte riktigt som tänkt. Vad i helvete är det här, säger hon i programmet. En sprillans ny säsong av Wahlgrens värld är i full fart. I vanlig ordning får vi följa tittarnas favoritfamilj i deras hektiska vardag, och det senaste avsnittet är inget undantag. Där får vi nämligen hänga med Pernilla Wahlgren, 55, då hon åker till en skönhetssalong för att pröva på en ny behandling. Det är nämligen en behandling som kan utnyttjas istället för att träna. Det är något med träning som inte lirar riktigt med mig. Men då har jag hittat en annan grej, ett ställe där man kan göra någon behandling på magen som är typ som så här 20 000 sit-ups, säger hon i programmet. Pernilla Wahlgren visar upp skönhetsbehandlingen som ersätter träning. I klippet därefter får tittarna se när Pernilla tagit sig till salongen. Jag kommer nu alltså gå in i ett behandlingsrum, lägga mig på en brits. Ja, så lägger jag mig på den där britsen så spänner de fast mig, så känner jag nu kör vi. Tittarna får därefter se Pernilla ligga i behandlingsrummet då hon får en maskin fastspänd på magen. Först verkar hon tycka att det är skönt, men det ändras snabbt. Gud, det är nästan som när man låg och hade värkar. Och jag som tycker att jag har sån hög smärttröskel, men det här var, och jag ska försöka prata samtidigt, skriker Pernilla plötsligt. Pernilla Wahlgrens chock efter behandlingen, vad i helvete? Under behandlingens gång fortsätter Pernilla skrika och skråma av smärta medans maskinen jobbar på. Vad i helvete är det här? Jag kommer ju dö. Jag kommer ju dö av smärta av den här behandlingen. Senare i avsnittet sitter hon och väninnan Hanna Hedlund tillsammans och äter lunch, när Pernilla berättar om sin behandling. Det var som att ligga på BB och ha värkar. Det var en maskin och då var det vissa som var korta och några som var långa, och då var det på riktigt. Då var det så här släpper inte värken, då kommer jag inte klara det. Så ont gjorde det. Ska du göra det igen? Frågar en nyfiken Hanna. Ja, jag ska göra det här.